Då kör vi. Ja, okej. Okay. Bra. Stefan Sauk här. Lycka till. Kör på så du ryker. Tack. Inte tysta månad. Tjena, Gustav Fridolin heter jag, språkrör för Miljöpartiet och lärare. Och jag tror att ni är sjukt bra i Vansbro. Jag tror att vi behöver fler företag i Sverige och jag tror att ni kan ge oss några av de företagen. Tack för det ni gör, både lärare och elever i Vansbro. Tack. Just nu så står vi på Stockholmsmässan, året är 2012 och vi är precis klara med en fantastisk gala med många priser som har delats ut till, ska jag säga, fullt ut vinnare som förtjänar dem. Nästa år, 2013, då vill jag att ni kommer hit som nominerade och slutligen här uppe på scenen. Lova mig att ni gör allt för att komma så långt. Lycka till!